Det var i början av året som chockbeskedet kom. Malou von Sivers meddelande att hennes populära program, Malou efter 10, skulle gå i graven. Det dröjde inte länge förrän reaktionerna vällde in från tittarna som var besvikna över beskedet. Under helgen fick vi äntligen se alla stjärnor återförenade igen. När det var dags för Malou von Sivers att ta plats i Nyhetsmorgon fanns panelen på plats för att diskutera aktuella ämnen. Under helgen diskuterade de kring nyheten att Sverigedemokraternas partiledare Jimmy Åkesson förbjuds från Nobelfirandet. Beskedet fick Marie att se rött. När hon och panelen fick frågan kring vad de tycker om Nobelstiftelsens beslut, är Marie inte sparsam med orden. Om vår svenska statsminister har godkänt honom som samarbetspartner så förstår inte jag att Nobelstiftelsen kan låta bli att invitera honom. Jag tror att det finns en rädsla i det som vi har i Sverige väldigt mycket, att vi inte kan dela olika åsikter med varandra, säger Marie Göransson. Jag tycker inte de borde bli accepterade alls av de andra partierna i sådana fall, men nu är de ju det. Istället tycker Marie att statsminister Ulf Kristersson, M, skulle sätta ner foten. Jag tycker att Kristersson skulle säga ifrån och säga, nu är det vi, och nu ska de också behandlas på samma sätt. De diskuterar vidare och Åsa Bäckman poängterar att Nobelstiftelsen har egna stadgar att följa, som går i linje med deras värderingar. Men det är ju något hyckleri i det hela, säger Marie. Malou vänder sig då mot Marie och konstaterar att hon är väldigt arg. Jag blir riktigt arg, svarar Göransson. Thank you.
We'll be right back.